Vakna med The Voice. Det här är ju helt sjukt. Igår när jag kommer hem så får jag mail från Bailando. Och då är det så här att jag får ju tydligen då från vårt gamla Bailando-konto reda på vad Lena hyr för filmer och när hon lämnar tillbaka dem. Och jag har inte tänkt på det här förrän nu. Och är det du som betalar förseningsavgifterna också? Precis, eller vad då? Det var ditt namn men min mailadress. Och fyra filmer lämnades tillbaka. Jag är lite nyfiken på. Oj, det är många. Filmen, apropå kaniner som vi pratade om tidigare. Filmen Rabbit Hole. Ja. Vad handlar den om? Lite så här Oscars film. Många, många plus och olika siffror och grejer på framsidan. Tungt drama. Ja, just, jag tittar faktiskt på den själv. Lite okay. Svart och dyster om det är ett par som har förlorat ett barn och lite runt omkring det. Så. Men då tänkte jag så här, Music and Lyrics, den är ju lite mer lättsmält. Den kändes inte så mycket du. Den Nej, skulle det var jag... Saga. Det var en billig Saga hyra. Ja, för den hade jag hyrt. Okay. Har du några fler titlar? Nej, jag ska inte avslöja de två sista titlarna. Jag måste tänka på det. Men det där måste vi, ja, jag har de här om du vill ha reda på det. Men det, vi behöver inte prata om det nu. Nej, okay. Nej, vi skiter i det. Du ska prata musik istället. Nya plattan, berätta lite om den. Det är en skiva som äntligen har kommit som innehåller låtar från massa olika folk. Nya människor som inte jag har jobbat med tidigare och nya producenter som jag inte heller jobbat med tidigare. Så att det är lite så här spännande för mig och har varit lite en utmaning för mig faktiskt att gå runt till de här människorna. Och, det är inga dåliga namn liksom. Nej, och det är också på en planhalva som man väl kanske skulle kunna säga där jag inte naturligt ingår, så jag tycker det har varit lite roliga möten. Ja. Var det medvetet att gå ut på osäker mark? Ja, det var det faktiskt. Det var det. För att få lite nerv i det? Ja, för att det ska hända någonting, för att jag tycker det är kul att man gör någonting nytt och lite oväntat. Så, ja. Ka är ju en gammal favorit till dig som man inte har hört så mycket om på sista tiden, men han är ju allra högsta grad aktiv. Vad gav han dig som du inte hade innan, så att säga? Han har ju varit med och skrivit ett par texter och han är ju lite speciell med sina texter, så att han har gjort ett väldigt bra jobb. Ja. Men du har ju gjort ett sjukt bra jobb med det här omslaget. Ja! Och, berätta lite om det. Ja, det är mitt bidrag så att säga. Mitt konstnärliga bidrag förutom att sjunga då till den här skivan. Jag har ju suttit och klippt och klistrat en bild till varje låt. Så jag har gjort egna små collage. Jag satt med mina, vad det nu var, 40 veckotidningar som jag hade och en gammal limtub som jag hittade och sen så några foton på mig och sen satt jag och skulle göra då och hitta på. Ja, precis. Wow. Det är väldigt snyggt får man säga. Ja, en del blir faktiskt väldigt fina. Var finns originalen idag? De finns hemma hos mig. Kanske blir en utställning där. Ja, vem vet. Ja, visst. Jag tänkte att vi skulle bara lyssna lite snabbt på ett spår från nya plattan och då ska vi lyssna på vad, Lena? En låt som heter Du följer väl med? Du följer väl med. Och vi kommer in någonstans strax innan refräng. Du följer väl med Lena Philipsson. Vem är det som har varit med samarbetspartner till just den här låten då? Ja, just den här låten är ju ett hopkok med flera kompositörer, så det kan jag inte ens svara på om jag ska vara riktigt för ärlig. Många. Men han som har producerat heter Peter Boström i alla fall. Ja, okej. Okay. Lite house-piano där. Ja, men jag vet ju att du väl har gjort en svensk popplatta. Är det det du har gjort nu? Ja, det är väl... Dans och pop. Ja, det är väl det jag har gjort. Det är ju inte allt igenom den här sortens musik, men ja, mer än någonsin tror jag i alla fall. Live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The